Streetwise-snack med Hulk presenteras av Byggservice i Målilla AB, Kurt Lagergrens Trävaru AB, Hagelsrums Biogas, AB Emmodals Schakt, Målilla El AB, Rudén och Pettersson Byggtjänst AB, fotograf Roffe Lundstedt, fotograf Erik Kruse, Anders Bil och Maskin AB i Målilla, speedwayfans.se, Facebook-sidan Speedway det grejer det. Nu kör vi! Dags för ett nytt Speedway-snack. Och då har vi hamnat i... Ja, just nu Västra Harg. Västra Harg. Men du kommer ursprungligen från... Gotland. Gotland, ja. Jajamän. Och ditt namn var Dennis Löfqvist, ja. Det här är avsnitt 200, så det är ett litet jubileum. Ja, man firar lite. Ja, får hitta på någon tävling i slutet kanske. Jag tänkte inleda med en liten faktaruta. Lite grann om det. Du är född 67. Och då är du 57. Just det. Ja. Stämmer. Ja. Och familj? Ja, jag har två barn och skild. Två barn. Mm. Ja, och vad jobbar du med? Jag senaste åren har varit golvläggare och sen har jag varit installationstekniker och gjort koppar och fiber innan det. Ja. Har du utbildning då eller? Ja, dels på golvläggning har jag och sen har jag även på datatele var då. Men sen blev det ju fiber i förlängningen och fiber till hemmet. Mm. Jajamän. Och som sån tekniker då tjänar man bra pengar? Nej, inte på Gotland. Inte. Nej, inte så. Det är svårt. Ja, det är en arbetarlön. Ja. Har du någon favoritpryl? Ja, det är min motorcykel Yamaha V-Max. Ja. Det är min favoritpryl. Blir det, hur många mil blir det på en säsong? Ja, ja det blir nog en runt 500. Det är ganska bra, men ja. Det är inte bara på ön då? Nej, då är det ett par vända upp. Ja, jajamän. Och när du äter, vad käkar du helst? Ja, du, bra fråga. Det är ju lasagne och... Pasta, ja. Vad åker för bil då? Motorcykel var en V-Max. I nuläget är en Passat. Ja. Om du sätter på TV, vad ser du helst på då? Ja, du. Allt möjligt. Ja. Ja. Har en favoritfilm? Nej.
Det är ju faktiskt favoriten. Det var ju när man var tonåring. Det var ju... med John Travolta. Ja, ja. Ja, vi har kommit ihåg den heter idag. Men ja, just det. Den såg man ju hur många ja, ja. Som helst. Mm. Ja. Största upplevelsen så här långt? När jag åkte till Australien faktiskt. Australien. Mm. Var du där och tävlade på Speedway eller var det på semester? Jag var en sponsor, blev nej, men så jag var nej 3 månader och körde 19 till. Okej, okay. Ja. Okay. Mm. Vad häftigt. Mm. Och förebild då som förare? Bruce Pennell. Bruce Pennell. Mm. Och vad lärde du dig senast? Mm, jag tycker man lär sig hela tiden, man blir aldrig vuxen. Ja, det är bra. Mm. Mm. Bra. Bästa och sämsta egenskap? Ja, bäst måste det vara att man är klurig, man löser problem. Ja. Och sämst är att man är för snäll. Ja, det kan vara farligt. Mm. Absolut. Om jag säger då Västra här, där vi befinner oss nu, vad är det första du tänker på då? Ja, Linköping. Linköping? Ja. Ja. Och födelseorten där? Gotland. Visby? Mm. Ja. Ja. Mm. Och en ledig dag? Vad hittar du på då? Ja, du. Sommar kör motorcykel. Kör motorcykel, ja. Och vad gör du riktigt glad? Kör motorcykel. Det är det. Ja, det är livet. Ja, men det är det. Det är lite flashback till Speedway. Ja, och jag är beredd att hålla med. Jag åker själv en hel del och sånt. Och vad gör du riktigt förbannad då? Ja, det är alla orättvisa i samhället. Ja, ja. Ja, det är väl rimligt. Ja, hur började sen ditt Speedway-intresse då? Ja, innan jag var född. Det var min farfar körde ju. Det var bestämt redan att det skulle bli Speedway. Ja, sen körde ju min pappa och jag är uppväxt med Speedway. Så mm. Fick min första cykel när jag var 9. Okej. Okay. Ja. Mm. Så att, eller var Gallerberget då? Mm. Ni var på? Ja. Och då började du köra knattespeedway då? Ja, de byggde en knattebana precis när jag skulle börja, så det var ju bra timing. Så ja, jag körde knattespeedway i byggen. Mm. Knattebanan där, de var på inneplan. Mm. Ja. Vad var ni för ett gäng då som åkte på Gotland? Ja, vi var ett stort gäng faktiskt. Det var ju Kenneth Lindby som du pratade med. Och Kitte Hultgren, Tony Olsson, Peter Pettersson, Stefan Blomberg. Det var, och Kent Jakobsen, det var... Kate Karlsson. Mm. Det var många, så vi hade ju till och med KM. Liksom ja, okej, okej. Okay. Upplevde att det var bökigt det här med att ni bodde på nö med resor och skit? Det är en vana sak. Det är en vana sak. Ja. Det är ju, kör du som... Knatte var på helgen, men när man kör vidare sen, då är det upp tisdagar. Mm. Ja, då fick man åka tisdag morgon och så fick man ta nattbåten hem tisdag natt. Mm. Om man hade tur att man hann med den. Annars gick ju onsdagen också. Mm. Men det, man blev van. Mm. Hur gick det för dig inledningsvis där på knattehojen? Det var 50 kubik då ni åkte på. Det gick ju bra, men det gick inget fort för man hade inga pengar. Och nej. Min pappa dog när jag var 11 så att han gick ju bort i cancer. Man hankt sig fram och det, men det var en bra grund för sen när jag började på 500, då blev jag mer lika. Mm. Och då gick det bra. Mm. Så att knatte var okej, det var det. Du var inte så pass bra så det var landslag och sådana? Nej, knatte då var det ju... Det var Peter Nalin och det var... Ja. Det var de här stjärnskottarna. Ja, just det. Mm. Kom lite senare sen där. Ja, det blev mer lika när vi körde 500. Då, då var vi jämbördiga. Hur gammal var du då när du gick upp på 500? 16. 16. Mm. Och då var man tvungen att ha körkort då, eller nej? Nej. Det var tidigare då? Det var licens. Ja, det räckte med licens. Ja. Mm. Men då var det svårt den övergången därifrån? Nej, det var så naturligt. Vi tog klivet och sen åkte vi. Ja. Det var så naturligt mellan knatte och... Ja, jajamän. Mm. Ja, trevligt. Så jag faktiskt, första året kom jag 4 i junioresen. Jaha. Mm, och det var på Gotland då. Men... Ja, men ändå. Ja. 16 år gammal. Mm. Ja. Kom du så pass bra så du var med på pallen också, eller? Ja, i Halstavik 1986 kom jag 2 efter Henka då. Mm, okej. Okay. Mm.
Sen var vi närheten av Nagde och det, jag är, om man säger så här, jag tror att jag är unik för jag är den enda som har åkt alla sex junior SM-finalen. Jaha, okej. Okay. Okay. Så det är stabilt i alla fall. Så du hade inte någon jättestor skadelista då? Eller? Nej, brutet nyckelben. Jag bröt för fingrarna någon gång, men det tejpade man upp med glasspinnar så gick det så den gången. Så nej, inget större. Man har undvikit att krascha. Mm. Mm. Var man en smart chaufför eller? Ja, men ibland så kan man vinna mer på satsen, men ibland är det bättre att slå av. Mm. Det är ju fler hit i tävlingen. Ja, det är ju en egenskap som kanske inte alla har. Nej, men man kunde ha kommit längre om man har laddat lite mer kanske. Mm. Ja, så är det. Mm. Eller inte. Ja. Ja, och som du har hela tiden representerat busarna. Ja, jag är ganska trogen så. Ja. Mm. Så det är busarna i hela min karriär. Ja, ja. Och för busarna som lag då på 500, ni tog något SM-guld där då eller? Ja, dels tog vi ju 88. Ja. Då var ju Per Jonsson med i laget. Ja. Och han är ju, hans pappa är från Gotland. Ja. Så han har ju Gotlands blod i sig. Ja, ja, ja. Men vi var ju ganska unika för vi körde många år med enbart gotlänningar. Okej. Okay. Så det var ju kul. Ja. Mm. Vad var det fler för några som kom dit då? Med Per Jonsson? Ja, Brian Kager, mitt annat. Ja, Brian Kager. Han var ju riktigt duktig. Och sen har vi haft ett stort flöde med farare Lilltommen och Kjartan. Mm. Micke Tarnberg. Mm. Och, ja, det är många. Mm. Breel. Bob, ja. Ja, Bob. Mm. Mm. Vad tänkte jag på? Men din allra första tävling då, kommer du ihåg den eller? Mm. Vad var det då du tog? Jag körde min första tävling på 500 i Målilla. Ja. Gamla banan. Och jag tog 8 poäng. Okej. Okay. Och min pappa gjorde sin första tävling i Målilla och han tog 8 poäng. Okej. Okay. Så det är lite kul. Mm. Och då snackar vi banan i Kyrkbyn. Ja, ja. Den gamla, goda, fina banan. Ja, vad trevligt. Mm. Ja, man. Ja. Och din pappa då, det är ju Christer Löfqvist. Mm. Och han var ju också stor. Ja, han var ju populär och han körde i Bysarna och sen körde han i Vetlanda. Mm. Och 1972,4 i VM. Okej. Okay. Mm. Så ja, han var duktig. Ja. Det var som sagt var väldigt naturligt att det blev Speedway för uppväxt i depån mer eller mindre. Ja, och i garage liksom. Ja. Det. Mm. Mm. Så det var helt naturligt. Ja, mm. Precis. Är det mer kul så är du tänker på då? Som hände runt? Ja, men det som var kul var det här juniorlandslagstiden, man var, ja. Det var i Norge, det var i Finland, det var i Tyskland, det var i Polen, man var överallt. Och det var alltid att man var på resande fot. Mm. Så det, man bodde, man hoppade i bilen och tog båten och så körde man tävlingar. Och sen bodde man med kompisar runt om. Ja, just det. Mm. Det var fruktansvärt bra gemenskap. Ja, och den har alltid varit fin i Speedway. Mm. Du är motståndare på banan men du pålar utanför. Ja, det är inte riktigt samma på fotboll och hockey och sånt här. Nej, inte riktigt. Ja, då var det dags för sponsorsnack i Speedway-snack. Detta avsnitt 200 sponsras av Kurt Lagergrens Trävaru AB. Ja, jag vill börja med att säga att jag tycker det är skoj att vi får vara med och sponsra Speedway Snack. Och vi är ju lite sponsorer också till Dackarna och vi tycker det är jätteskoj att det går att visa att det fungerar att bedriva elitverksamhet på landsbygden. Kort om vårat företag, Kurt Lagergrens Trävaru AB. Vi är ett familjeföretag beläget i Mörlunda i Hultsfreds kommun. Och vår verksamhet har bedrivits här sedan 1954 då vår far Kurt Lagergren startade sågverket med god hjälp av sin far Einar som också hade sågverksrörelse. Så att det är närmare 100 år som vi har varit i den här branschen.
och idag drivs det av mig, Sven och min bror Anders. Till en början sågade vi enbart, men idag förädlar vi allt vi sågar genom ett eget tyvleri och egen tryckimpregnering. Att satsa på att både hyvla och tryckimpregnera våra produkter har visat sig vara ett vinnande koncept, då vi idag är en av de större leverantörerna till svensk proffsbygghandel, som vi har centralavtal med och en omsättning på 190 miljoner. Vi producerar idag ett brett sortiment av tryckimpregnerad furu med hög kvalitet och stor service, vilket är A och O för oss. Vi håller i hela kedjan från råvarinköp till producerad färdig produkt. Vi strävar alltid efter att kunderna ska vara nöjda, och som på ett kvitto på det så har vi fått 14 nya butiker inför den här säsongen. För att uppnå detta har vi en väldigt engagerad och kunnig personal som vi är mycket stolta över. Våra medarbetare gör ett fantastiskt jobb, och tillsammans strävar vi efter att ständigt utveckla oss. Vi har idag våra produkter certifierade enligt PFC och FSC samt bedömda av flera bedömningsföretag typ Basta, Sunda Hus och Byggvarubedömningen. Och när det gäller miljö och kvalitet så är vi ISO-certifierade enligt ISO 9001 samt 14001, vilket i korthet innebär att vi inom företaget har en tydlig miljö- och kvalitetspolicy som vi följer noggrant. Vi ser ljust på framtiden, och i höstas så var vi med i ett pilotprojekt tillsammans med Träskyddsföreningen, där vi fick våra produkter bedömda som rekommenderade. Så ska man bygga en utomhusmiljö och tänka hållbarhet och miljö, så ska man använda impregnerat virke. In och bröder lite grann på SM och både lag och individuellt. Mm. Det var
någon tävling som tyckte var lite bättre än någon annan? Ja, SM då är det ju Olevi som jag kom fyra som är lite bättre då. På den, då var det många kval för att ta sig dit? Och... Ja, det var ju det var ju mycket kval på den tiden för vi var så mycket far. Mm. Och det var, sen var det ju vidare varje år och man championronda. Mm. Och tre tävlingar på tre dagar för att gå vidare till nordisk final. Och det gjorde jag en gång, då gick jag till Linköping. Finalen gick i Linköping? Ja, nordisk finalen. Mm. Och då var det omkörning om sista ordinarie plats med Brian Carger. Okej. Okay. Och då åkte jag om på mållinjen och gick vidare till interkontinentalfinalen. Ja. Och den sen i sin tur gick? I Danmark, i, jag tror det var Vojens. Ja, Vojens. Och där gick jag vidare som reserv. Så att jag var första reserv i Bradford 1990. At number 17, from the tiny island of Gotland, Dennis Lufquist, 24 years of age. Races for Kingsland also in the Sunbite League. Okej, okay. Fick du åka något hit? Nej. Nej. Men jag fick se tävlingen från depån då. Det är den tävlingen som sticker ut mest, tycker du? När du klippte Carl? Ja, och det är nordisk finalen i Linköping, den är... Den sitter fast. Ja. Och lag-SM-guldet? Ja, det var en upplevelse. Det var, vi vann ju på hemmaplan. Vilka mötte ni där då? Ja, nu minns jag inte vem som var i finalmatchen. Man minns ju bara allt runt omkring liksom, finalkvällen där. Mm. Men det var ju stort. Ja, vad det förstår jag. Får vi se. Landslag. Landslagsuppdrag. Ja, mycket på juniortiden och sen på seniortiden så var det ett och annat. Mm. Vi körde var det två landskamper mot Danmark i Sverige. Ja. När jag faktiskt åkte ifrån Hans Nilsson och Jonas Pedersen. Det var så här, det bara gick bra. Ja. Man visste inte vad man gjorde. Det bara gick bra, så det var kul. Det var en sån gång du gav oss ett förslag. Ja, det är allting bara fungerade liksom. Ja, så det var. Sen var vi även ner till i den vevan. Ner till Åtrop och körde returmatch mot Danmark. Mm. Och det gick bra. Ja. Så det var en bra tid. Ja. Vilka var det som du åkte landslaget åt med? Var det Henka och de här då eller? Ja, Henka och Tony Rickardsson och Per och... Ja, det var... Bra gäng. Jajamän. Det var en annan kul anekdot sådär som ploppar upp som hände runt omkring eller sådär. Ja, det var... Någon båtresor som var strul med några färger eller? Nej, inte vad jag minns. Jag vet, jag frågade Kenneth Lindby, man hade någon bra historia om det. Och då nämnde han någon gång när du hade köpt dieseltopp med bussen och tankade med metanol. Ja, men jag hade ju bensin en Toyota. Jaha. Och jag visste att jag hade bensin. Ja. Men så fick jag torrt. Så det var bara ut och så tar man metanoldunken i med den. Sen full håk och så klarade man av kört till båten då. Men det visade sen att det var ett vakuum i tanken så den har ju dratt ihop sig. Så tankmetan har ju gått upp. Oh. Så han visste halv tank så fick jag soppa torrt då. Okay. Men det gick lika bra med metanol. Så. Men det funkar? Ja, full chok, för de kräver ju mer. Oh. Metanolen är lite högre tändpunkt på då. Ja, just det. Ja, det hände ett par gånger alltså. Det är ju bra så. Så det var, motorn var inte illa utav det eller? Han går lite torrt. Det var smörj var dåligt. Det var ju bly i bensinen på den tiden. Så smörj var dåligt, men det var ju bara normalt som man kom till båten. Ja, precis.
grann utomlands. Var det bara i England eller? Ja, jag åkte i 4 år i Kings Lynn. Kings Lynn. Ja. Mm. Och det förhållandet till Sverige, det var stor skillnad på allt egentligen eller? Ja, men på den tiden då var det i England, du var tvungen att möta de bästa för att det utvecklades då. Mm. Och då var England bäst. Mm. Och jag åkte dit med Bosse Jansson på vinst och förlust en sommar. Okay. Så fick man ju köra ett par varv efter en tävling. Mm. Och i Kings Lynn så, ja, då ville de ha mig, så då, ja, då körde höstsäsongen där. Och fick komma tillbaka nästa år. Jag låg precis på gränsen och det var ju arbetstillstånd. Du var tvungen att ha 6 poängsnitt då. Mm. Men jag kom tillbaka år ut och år in, och sen var det 92 som det gick så jäkla bra. Och efter en hel säsong så hade jag 7,77 i snitt. Okay. Och det är väldigt bra. Ja. Men de var så fula med pengar så att jag valde att inte komma tillbaka. Okay. Mm. Det var möjligt. Ja, men det var alltid truffel och båg. Ja, okay. Ja. Så det sista tävlingen fick du först betalt år efter när du kom dit. Mm. Mm. Okay. Så det var alltid det här lilla. Så det var ingen rolig miljö så, på så vis. Hur var det med mekaniker och sånt? Var man där själv eller hade du hjälp? Eller? Jag hade tur, för att det var en Steve i Kings Lynn som var så speedwayintresserad. Han hade hjälpt lite andra förare då. Mm. Och han hade hjälpt Rickard Sein och så här, så att han var ju lite, ja, han tyckte om svenskar då. Ja, ja. Så han var min tävlingsmekaniker, men han jobbade så mycket så han kom till tävlingarna. Okay. Så allt runt tävlingarna, det gjorde jag själv. Det gjorde du själv. Men jag hade hjälp på tävlingar i alla fall. Mm, och det är ju viktigt. Mm. Hur bodde man då när man var där, inneboende och sånt? Ja, jag var inneboende. Ja, det var så ganska vanligt. Ja, ett år bodde jag med en sponsor och ett år bodde jag vid Henka. Och ja. Ett år då var det Brian Kager, Pet Nalin och de hyrde ett hus i Swindon. Okej. Okay. Så då bodde jag med dem då. Mm. Och det var de som körde i Kings Lynn, då var det, verkar vara fler? Till att börja med var det, ja, det var, nu ska vi se, som man minns rätt där. Ja, det är några år sedan. Ja, sen Mark Loren kom ju dit och Henka kom ju dit. Ja. Och Bob Brail och Bonnie Brail. Ja. Så att, nej, det var rätt så kul. Hängde det ihop med lite grann med busarna då, som är ungefär samma förra många där? Nej, det var ingenting. Nej, det var inget sånt, utan nej. Mm. Nej, så det vet jag inte varför det blev så, men det... Mm. Hur upplevde du banor då i förhållande till Sverige? De var mycket sämre, eller? Nej, men det var mer festbanor, och de var ju sämre traktorer, och, mm, så de var alltid lite hoppiga och mm, tajtare, sämre belysning. Ja. Så det var en upplevelse, det var lärorikt. Mm. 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 Tjockt och bökigt. Ja, det var, jag vet, en gång i körde en tävling och banan var så ojämn. Okay. Så man åkte vom ner i varje grop så här. Oh. Eller svacke blir det. Och sen rätt som var bara sög det tag och allting, sen låg man på ryggen. Så det blev bara mer och mer studs då. Mm. Och så småningom, sen var det som gjorde att du avslutade din karriär? Var det skada då eller? Ja, jag har ju alltid haft problem med ryggen. Mm. Och, på grund av speedwayn eller? Nej, det har de mer fått. Ja. Och sen har speedwayn snabbt på det här till. Ja, okay. Men 96 så kollade de upp ryggen. Då saknade jag 2 diskar. Okay. Så då blev det en stel operation. Och sen fick jag fistelgångar i operationssåren då. Mm. Så då gick 97 och gick jag bort. 98 jag tappade lusten. 99 gjorde comeback. Och då gjorde du en ganska bra tävling på comebacken. Ja, vi mötte Västervik på hemmaplan. Och i comebacken har jag inte kört på 3 år.
Okay. Så tar jag 9+2. Ja, imponerande. Ja, det var kul faktiskt. Snackar man att sitta i ryggen då? Ja, det gör det. Ja. Mm. Och nu på äldre dag så att säga då, nu är det bara lite gubbspilar ibland eller? Ja, vi har ju kört nu typ 10 år nu. Och det är ju 30-40 förare som samlas varje år som var aktiva på 80- och 90-talet. Mm. Och det började ju Kumla för 10 år sedan. Ja. Så det är, nej, det är en kul grej, för det är en hel dag med, ja, man fikar lite, man kör lite speedway och sen är det ju GP speedway på kvällen, så att man bärsar, ja, lite umgänge. Ja, det är jättekul. Ja, det har jag faktiskt aldrig lyckats ha varit på någon gång som fotograf, tråkigt. Det är ju jättekonstigt. Ja, jättesynd. Ja, det har ju varit ganska nära ändå, för det har ju varit i Västervik och så här. Ja, Målilla. Och Målilla, ja. Det har inte blivit av, jag vet inte varför. Jag får berätta om det. Ja, men det var innan din tid. Det var 80-90-tals förare. Ja, just det. Mm. Men jag tänkte gubbspeedway nu. Ja, men ja, de som kör, ja, exakt, var ju aktiv på 80-90-talet. Ja, exakt. Ja. Precis. Jag började 99, tror jag. Ja, så det är gränsfall. Ja, mm. Precis. Det är nog junior. Ja. Mm. Mer från England. Något annat kul som hände där? Eller något som var speciellt? Nej, det var bara speedway. Det var bara speedway. Ja, det var mycket speedway på den tiden. Mm. Då när man åkte över så det var fler tävlingar i veckan. Ja, du hade runt 3 tävlingar i veckan i England. Sen hade du 1-2 tävlingar i Sverige. Mm. Så det var ju, ibland kunde du köra måndag i England, tisdag i Sverige, onsdag i England, torsdag i Sverige och fredag i England. Och då hinner man inte åka båt, så då var det flyg. Det var flyg, ja. Det var man. Och så hade man ju killar som gjorde cyklarna. Ja. Så då var man ren chaufför då. Ja. Mm. Hur svårt är det att komma till en tävling sådär? Inte jättemycket sömn, det är inte så svårt att träna. Du sätter på dig hjälmen, sen är det dags. Så är det färdigt. Det är ingen skillnad. Och spelar ingen roll om det fattas lite sömn? Nej. Nej, det är imponerande. Den bästa tävlingen jag gjorde i England, det var på Kings Lynn mot Reading. Mm. Jag tog 17 poäng och det var ju Perry Onsson, det var Jan Andersson, det var Todd Wiltshire. Ja. Jag åkte ut och jag vann ju hit efter hit. Ja. Men jag var så jäkla sjuk, jag hade sån feber. Okay. Ja, jag var helt borta liksom, det är helt. Men det gick som på räls. Mm. Ja, det är imponerande. Mm. Dennis Löfqvist har jag känt sen, ja, vi var 11-12 år, vi körde knattespeedway ihop. Sen var vi även lagkamrater, Bysarna ett par säsonger, 86-87. Och vi gjorde lumpen ihop, vi låg på idrottsbeton, det var så då, det var knattespeedway, det var jag, Jimmy Nilsson och Dennis. Och där har jag en rolig grej. Dennis har alltid haft mycket energi och så, men det var väl då svag tillfällen, han inte hade så mycket energi, så vi skulle ha en orientering. Cykelorientering på småvägar, men han tog bilen, kommer jag ihåg, och åkte runt och löste alla kontroller och vandrade, men jag tror det kom fram sen, så det var nog inte så bra. Men sen körde vi i England tillsammans under flera år, jag kommer så väl ihåg. Dennis kom dit lite tidigare än mig och var till stor hjälp, vi körde inte samma lag, men det var mycket när man kom dit som ny och han var väldigt schysst här och berättade om saker att tänka på, allt möjligt, så att Dennis och jag har fortfarande bra kontakt. Vi träffades senast förra sommaren över till Visby och hälsade på honom och hängde några dagar så här. Så att, det är väl en av liksom, de kompisarna som man har kvar sedan tiden. Så att, en riktigt schysst kille. Vi var inne och pratade på utlandet, och men du säger även att du har varit i Ryssland och åkt lite. Ja, ryska juniorlands, eller vårat juniorlandslag var i Ryssland 1988. Ja. Och det var innan perestrojkan. Mm. Så att det var ju lite speciellt. Mm. Det var, ryssarna hade inte sett så mycket utanför Ryssland. Nej, men speedway kunde de åka? Ja, fast när vi kom dit glada 18-19-åringar. Ja, ja. I färgglada kläder och ute och körde, så ja, vi åkte 8 runt. Det var så, ja. Okej. Okay. Men då hade vi ju 2 mekaniker med oss. Allt var ju uppstyrt och dansat. Ja, riktigt hårt. Och sen körde vi i Leningrad. Det var ju som
såna här kattskallar. De sålde av allt material innan tävlingen. Okay. Så vi fick ju lägga om däck mitt under tävlingen. Det bara försvann däck. Okay. Och sen var vi ju runt, vi flög ner till Balakov. Det är nere vid Svarta havet. Ja. Och där, det var ju liksom... Fick ni med hojarna på flyget också? Nej, då körde de på en lastbil, så fick de köra hojarna då. Okej. Okay. Och vi körde, en dag körde vi landskamp och en dag körde vi en individuell tävling. Mm. Och nere i Balakov, det var ju 16 000 på läktarna. Okej. Okay. Det måste ha varit mäktigt. Ja, och så gick man och vann den tävlingen. Så det var ju lite roligt. Ja, det var många fina minnen. Ja. Liksom. Det var alltså en individuell tävling. Det var lag eller? Ja, både och. En dag var det lag och en dag var det individuellt. Ja. Så vi körde 8 tävlingar på 2 veckor. Okej. Okay. Så vi var i Leningrad, Balakov och Togliatti och Pinsk. Mm. Och körde. Mm. Så från Pinsk upp till Leningrad, då var det ett nattåg då. Okej. Okay. Så det var tåg och flyg och... Mm. Mm. Ja, det var speciellt. Och hur de var banor och sånt där då? Stora. Ja, jättestora banor och det var gasarbanor. Mm. Mm. Men det funkade med era grejer så? Ja, det gick bra. Ja. Mm. Ja. Ryssland har alltid varit speciellt. Ja, och allra helst innan perestrojkan så var ja. Det... Ja. Kom till ett hotell när vi kom till Togliatti. Mm. Stanna till med bussen, då står borgmästaren där som rolig och röd matte till hotellet. Okej, okay, okay. Och står så här damer i folkdräkt och bröd. Och... Ja, det var okay. Speciellt. Ja, det förstår jag. Och detta var 88 ja. Alltså. Ja. Mm. Klart, det är 35 år sedan. Mm. 36. Det är det. Mm. Ja. Ja. Bra minnen då. Ja, men det är så här speciella grejer, ja. Det kommer man ihåg. Ja. Ja. Men det var den gången ni var över. Det var inte fler gånger i Ryssland. Ja, och sen var ju andra juniorlag där, men vi var ju där en gång bara. Mm. Ja, det är mäktigt. Ja. Vad tror du om årets säsong då? Just nu, eller i fjol var han ju Dackarna. Ja, SM-guld. Dackarna ligger väl alltid bra till. Ja. Sen är det svårt att gå in på lag för lag, men som helhet så det tror jag. Ja. Mm. Och svensk mästare, är det Linkan som försvarar? Ja. Hur ser man utmanar då? Ja, men han håller sig på topp. Mm. Det gör han ju. Han har ju den organisationen omkring sig. Han bygger upp det på vintern, men han cyklar mycket och håller igång. Så nej, han gör rätt. Mm. Ja. Mm. Går in på VM där då. Har han chans att kliva överst? Han har chans, definitivt. Ja. Men det är det här lilla extra att ha. Mm. Det krävs lite tur också nästan. Då. Och det krävs undan tid. Mm. Det smörsligt ligger ju alltid där. Mm. Så någon tävling som var nu här innan han körde fullt. Mm. Ja. Så han började och han slutade för sig så. Ja. Nej, men har man det så har man det. Ja. Mm. Jajamän. Jaha, vi kanske... Ska runda av lite. Mm. Jag får tacka så hjärtligt för att jag fick komma och hälsa på. Ja, jag tackar för det. Kul att du minns en gamling. Ja, bra. Tack så mycket. Ja.